Det är dags för ett nytt avsnitt av Nils Prylar och jag står här på Tekniska museet med den helt nya butiken bakom mig. Den ser väldigt fin ut. Frågan är bara var Nils är. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Du är här, jag håller på att slå in en liten grej här. Nej, men vad trevligt. Just det, nya butiken. Men vi skulle stiga iväg och kolla på nya saker idag, va? Ja. Okej, det är bra, vi gör så. Jag pausar här. Kommer då. Nej. Vi får ta det där någon annan gång. Okej. Nils, vad är det här för glasmojänger? Det här är, vi har många grejer ifrån Oskar Karlovich Larssons samling och det här är alltså Larssons cigarrmunstycke och det sålde han för 3,50 1928 och då stoppar man in cigarrfimpar här, släng, det står de här alltså, släng inte dina gamla cigarrfimpar, stoppa in dem i Larssons cigarrmunstycke istället och så kan du röka dem till slut, alltså rökfimparna som det heter va. Den grejen hade han här, här fyller han med helium, det är alltså ett glasrör, det kan man fylla med kvicksilver också, så leder man in. Alltså, det bygger på elektriska effekter ville han åstadkomma. Var det kvicksilver så skulle man skaka på det och då blir det liksom en högspänningsblixt emellan och då lyste den här upp hela rummet i det här liksom, vet du, som hockeyarenan, lite blått, kallt ljus och så vidare. Du vet vad det är för någonting. Det här och mängder av grejer har vi och de kommer ifrån Oskar Karlovich Larssons populärvetenskapliga institut på Narvavägen 31, nedre botten, dörren till höger. Där hade alltså han samlat in alla grundämnen eller 67 grundämnen och det visade han för skolbarn. Det var pojkarnas paradis hette det. Det kostade 1 krona att komma in och sen hade han förevisningar där och då kunde man se elektriska urladdningar av den här typen och han hade gjort en röntgenapparat också och då läste man på väggen, följde anvisningarna så kunde man röntga sig själv, se om man hade pengar i fickan, alltså om man hade mynt i fickan, alltså, eller vad damerna hade i handväskan och sånt där. Alltså, så det där var helt otroligt. Och han som kom på röntgen-grejerna var Wilhelm Röntgen ju. Första fotot han tog det var av sin fru och det var det som han visade upp. Och så där. Det var ju liksom en omedvetenhet om farligheten då. Och Oskar Karlovich Larsson på Urania som han drev i 10 år, alltså fram till 38 och sen fick Tekniska museet på 40-talet någon gång. Det var slutgrejen som man hade i sina shower som man också hade där, det var att han hade radium. Och då tog han fram radium och så tittade man på det och så glittrade det. Då gällde att det var lite mörkt i lokalen. För att det glittrade grönt, det var ungefär som månen lyser på en vattenspegel. Och det där såg, och det var liksom finalen på den här visningen. Och det här, många åkte dit och tittade, tidningarna skrev om det. Hade man inte råd med en spänn så kunde man klättra på fasaden. Det var ju på nedre botten så man kunde hänga i fönstren och titta på de här radiumuppvisningarna. Förresten, vet du, Ann-Marie Lövinder, Eklund, hon pratar ju om Marie Curie, kommer du ihåg det? I ett program jag såg det där och på samma, det här var nyupptäckta grejer som man delade ut Nobelpriset till och man var lite oförsiktig med det och det var även Oskar Karlovich Larsson, men han levde länge ändå och Marie Curie levde ju i godan ro också just när institutet pågick som bäst på 20-talet. Ganska kul. Underbart, det är härligt att höra om de här eldsjälarna, hör du. Tack så mycket, Nils. Tack själv.